Det var ingen snäll bakåtpassning, ett misstag direkt. Ja, det är en riktig mardrömsstart för Lidköping som släpper in ett mål redan efter en halv minut. Och det var en inte så kamratlig bakåtpassning. Väldigt fint spelat. Ja, det är ju enorma chanser och det är väldigt bra spelat. Man hinner inte riktigt med här. Nu ska vi titta, det är väldigt snyggt. Inte gjort av våran profil, Borero. Där letade hon en djupare passning. Ja, nu spelar BP verkligen bra. Jättefin räddning, riktigt, riktigt bra då av målvakten i det här fallet. Hemmalagets målvakt Matilda Haglund, eller förlåt, Lidköpings målvakt Matilda Haglund. Återigen en jättefarlig chans. Det är värst vad händer så riktigt bara första minuterna här. Ja, snygg mottagning. Jättebra gjort. Och sen ut nu. Ja, det är väldigt, väldigt snyggt inlägg också. Ja, svår passning, lite chansartat. Ja då, det var en ganska bra chans här. Ny chans. Ja då, det är inte alls så dumt. Faktiskt, det är inte alls så dumt. Det är Gabrielsson vid bollen igen. Nu är den farligt inne däremot. Ja då. Titta, där får vi ett mål. Det är vi får 1-1. Det är ju... Ja, det är verkligen en scenförändring lite grann. Det är betydligt mera... Ut i Nildén här. Ja, jättesnyggt spelat. Det här är en farlig målchans. Snyggt gjort av Matilda Lille. Bra gjort av Johansson Prakt. Ja, fina närkamper. Bra gjort av Emma Gabrielsson. Som är väldigt resolut. Oj, oj, oj. Vilken målchans. Vad snyggt spelat igen då.